men goddag goddag, nu är tillbaka med lite mer Rocket League. Yes, vi fortsätter och vi är på Colosseumbanan igen. Alltså det påminner väldigt mycket om förra gången. Vi börjar på Colosseum, vi har ett mål som är riktig fucking rombare på en gång. Vad är det här? Kom igen! Bra jobbat teammate! Jag svävar in i väggen, det var ju väldigt klantigt. Men så kommer Ace, eller vad heter han? AK The Beast. The Beast, okej, nice. I alla fall, för ni som kommer ihåg så vann vi förra matcherna. Vi vann båda matcherna. Det är det som är det sjuka. Vi bröt förtrollningen och jag kan inte prata heller. Det är så sjukt det. Det är så, okej. Det här är sjukt också. Det är lugnt. Vi trycker bort den. Så vi får se om vi kan vinna det också. Jag kanske kör en match, jag kanske kör två. Ni får helt enkelt se. Åh, oh, what the fuck, jag hoppade. Det där, åh, oh, det var så nära. Kolla på den här. Hur kunde jag inte rädda den? Jag hoppade upp som en kanin. Jag försökte sträcka mig och det var... Jag tror jag hoppade lite för tidigt alltså. Vilket bullshit. Nej, det är lugnt, det är 1-1. Jag får inte prata för mycket. Det är för mycket intros. Det är det som är grejen. I alla fall, jag ska göra mitt bästa. Vi ska vinna och det här är min. Vi ska vinna och de ska försvinna. Det ska de skriva upp på en gång. Kom igen idioter, anteckna den medan ni kan. För den här kommer gå in också. Oh, shit. Var beredd. Var beredd. Alltså jag måste ha alla boosts. Det är det som är det viktigaste. Jag måste komma in med boost. Det är lugnt, där räddar vi. Det är inga problem. Jonglera den där lite grann. Jag är jonglören utter. Jonglören, säger man ens. Jag vet inte. Kom igen. Nu måste vi jobba på. Så 1-1. Det är lite stressigt men vi har 4 minuter på oss. Det är lugnt. Och det känns som att kan jag få mina guldträffar som jag brukar få. Eller ja. Brukar och brukar. Jag fick i alla fall någon guldträff. Så det är nice. Och den där gick in. Bra. Beast igen. Alltså han köttar ju på. Han vill verkligen ha hela kakan. Kolla på det här. What the fuck. Han passar sig själv. Han styrde in den. Ah, Jesus Christ. Okej. 2-1. Det är nice. 3 minuter kvar. 3:50. Vi kan lätt ta det här. Alltså jag vill ju få in en typ 2-3 mål. Det är det som är grejen. Jag vill göra hattrick. Alltså jag vill göra någonting coolt. Jag vill känna att jag är typ den bästa i laget. För förra gången gjorde jag ingenting typ. Förra matchen jag körde, så att... vi får se. Vi får se. Det är lugnt, den här tar vi på studs. Nu gör vi inte alls. Och beredd i mitten. Ja, de sprängde mig! Jesus Christ! Den här första matchen är galen, det är som vanligt. Det är som vanligt. Gå in! Den här kommer gå in, den här kommer gå in, jag känner det, jag känner det! Vad fan, det var ju världens long shot, kom igen! Det är lugnt, jag har fått skott på mål, det är positivt. Det är riktigt grymt. Nu jäklar, jag är beredd i mitten. Jag är beredd. Nej! Fuck off! Allvarligt igen! Det är samma sak. Jag orkar inte. Varför kan inte jag få vara målvakt en gång och rädda den? Kolla här, det är som vanligt. Precis! Det är lugnt. Jag måste behålla, jag får inte reacha för mycket. Måste behålla lugnet. Det är lugnt, jag tar first touch. Inga problem, hans teammates. Om de får en long shot då jäklar. Nej, det fick de inte bra. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt! Jesus Christ, vi måste ha dem som en målvakt som är bra. Vi säger inte jag. Kom igen, vi jobbar på, jobbar på! Åh, oh, shit. Vi har vårt läge, teammates, var beredda, håll i hatten. Håll i hatten. Åh, oh, Jesus, vilken räddning jag gör! Jäklar! Okej, okay, så det här är galet. Vi måste sätta typ 2 mål nu så vi får lite ledning. Det är det som är grejen, har man typ... 2 målsledning, då kan man koppla av. 1, det går inte att koppla av då. Jag måste åka och hämta boost med. Den här ska vi ha, full boost, yes. Okej, okay, dags att spela mittenspel. Det behöver jag inte alls göra. Beast igen. Jesus Christ, han gör ju fasiken allt. Utan honom skulle vi ha förlorat. Kolla här, 3 skott, 3 mål har han. Jag har liksom 1 skott och så har jag fuckat upp 2 räddningar. Jag måste göra någonting nu. Jag tänker åka in som en blixt. Nu jäklar, som en oska. Kolla på den här, det kommer bli episkt. Det kommer stå i historieböckerna, jag lovar. Det kommer stå i historieböckerna! Okej, okay, det kommer inte göra. Det kommer inte göra. Det kommer stå under raden värdelös. Det är lugnt. Det är lugnt, avvakta. Det här har vi. Tryck till den. Åh, oh, Jesus. Nu ska jag göra någonting. Nu ska jag göra någonting. Kom igen! Beast igen! Beast sätter den igen. Jäklar, jag gjort 4 mål. Varför? Han är ju galen. Kör han med hacks eller någonting? Alltså jag skulle inte säga någonting, han är rookie och allting. Men det känns som att AK The Beast, han kör med någonting.
I alla fall, vi får se hur det går. Nu jäklar. Ett mål till. Ett mål till och det ska vara jag. Alltså jag vill göra ett mål. Nej. Nej. Oh! Vilken match. Den här matchen är helt galen. Alltså jag har inte kört Rocket League på en liten stund nu. Och titta vad som händer. Titta vad som händer. Jag kan inte göra någonting. Jag är totalt värdelös. Jag kan inte ens få first touch. Det är det jag vill ha. Jag vill bara ett mål. Hur svårt kan det vara? Kom igen. Okej, var beredd. Jag ska göra något. Jag känner det på mig. Nu. Är det min? Hup! Yes, gå in! Kom igen, snälla gå in! Kom igen, för guds skull, för fan. Nej! Kom igen. Nu då, den här. En lugn teammate, så jag tryckte bort den. Var beredd nu i mitten. Vi har fortfarande läge. Var beredd, bis. Visa hur mycket bis du är. Kom igen. Den här kommer gå in. Den här måste gå in. Vi måste ha ett mål. Vi har bara ett målsledig och då kommer vi fan ta igen. Titta på det här. Oh shit. Kom igen, tryck bort den. Yes. Yes, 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 yes. Nu jäklar. Nu är vi redo. Nu är vi redo. Den här kommer gå in. Det är min chans. Det är min chans. Kom igen. Åh, snälla studsen, studsen. Yes, den här kommer gå in. Nej, skämtar du med mig? What the f... Okej, det är lugnt. Det var bara stolpe. Jaha. Det är lugnt. Inga problem ass. Det går inte att göra mål just nu. Full koncentration och ändå går den inte in. Kan den här gå in snälla? Kan den här gå in? Kan den gå in? Kan jag styra den? Kan jag? Nej, det kan jag inte för jag är sämst. Kom igen. Yang King gör mål. Ja, det är nice. Det känns som att de kan göra mål i alla fall så det är bra. Alltså, hur kan inte mina skott gå in? Hur kan inte mina skott gå in? Jag har två skott. Åh, det... Okej, det är bullshit. Vi leder i alla fall. Jag ska försöka vara positiv. Men den här matchen är... Jag kan inte komma över att jag inte kan göra mål. Det är helt sjukt. Och den här kommer gå in. Nej. Nej. Alltså, hur kan de sätta dem där? Det är helt sjukt. Det där är helt sjukt. Det gick ribba in och så styra. Ja, det... Nu då, kom igen. First touch. Snälla, jag tror på mig själv. Jag måste tro på mig själv. Det är viktigt med självförtroende. Då sätter man den. Okej, han sprängde någon. Det är bra. Jesus Christ, jobba hemåt. De får inte göra ett mål till nu. Det är över. Det får inte vara över. Det får inte vara över. Fuck. En halv minut kvar. Det är lugnt. Vi håller ledningen. Vi vinner. Vi fikar efteråt. Vi tackar romarna för vår chans att få en vinst. Jesus. Nej. Hemåt. Hemåt. Oh shit. Nice, det är 10 sekunder kvar. Nu jäklar, nej, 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 nej. Yes, yes. Kom igen. Nu jäklar, jag ska sätta den sista sekunderna. Kan jag göra någonting som en superhjälte? Nej, det kan jag inte göra. Jesus Christ. Den här matchen var så jäkla konstig. Den var så konstig. Jag vet inte ens vad som hände. Jag försökte göra mål så att ni såg oturen. Vi vann ändå, inte tack vare mig. Titta vad värdelöst. Jag var sämst i laget. Jag är ledsen teammates, jag vet inte vad det är. Jag fick ingen fika innan. Fick ingen kaffe. Det är vad som händer. Glömmer man kaffet så kan man glömma sitt spel. Det går inget bra. Då är det liksom över. Man har inte den bästa förmågan att göra någonting. Men, jag hoppas i alla fall gillar lite mer Rocket League. Den här matchen var galen. Det känns som att alla matcher är galna på alla spel just nu. Jag vet inte vad det är. Allting är galet. Det känns som att det är den nya trenden. Allt ska vara galet. När vi förlorar jämt så ska allting bli galet istället nu när vi har vunnit. Så i alla fall, som sagt, jag hoppas ni gillar det. Så får ni ha det så jättebra. Så ska jag försöka mosa på nästa match. Jag lovar. Så vi får se i alla fall. I alla fall. Hej då, hej då.